Sen kommer det lite sånt här vi ska köra ner på en stund. Ja. Det gör att du siktar på så stort sätt så får du hoppa så är det ett platå här på 4 meter. Då vänder jag. Nej. I helvete. Det här är inte bra. Va? Det här är inte bra. Nej, det är ingen höjare. Fan, jävla flyttjävel. Ja, jag bara hoppar över den lite. Vi får dra upp den. Vi får ha åtta. Klar den nu. Nej, det är lite det. Det är kul. Du ska vidare bland stenarna med här. Fan, jag ser ingen rätt tankar. Det är nu man vill ha handtag här, liksom eller hur? Ja, har du det? Har du det egentligen? Är det? Jag vill bara dra i här bort. Det här är stället för att se. Ska vi... Det är det för att se. Det är lite lätt. Okej, ska vi dra upp bakan den först då? Ja. Nej. Är det något som smakar i den här? Nej, men vad fan, just. Men du, vad säger ni om att ta den vidare neråt då? Nej, det är helt omöjligt. Nej, jag ska inte gå av sen. Först av. Jag är inte precis på lyften här rakt upp nu. Det är jävla sten här under också. Okej. Då tar vi ett tag. Vi får styra den dit ut lite grann bara. Så att vi... Kan vara lättare att ha den i väg. Vad drar du där, Kalle? Drar den i tidliga. Ja, du är balans. Ja, jag håller här. Tidliga. Så är det. Och sen trycker jag den med stenarna. Och ett, två, och tre. Håller vi på. Håller vi på kina. Jag går inte att fanga det sen. Jag tar bort. Titta vad härligt. Jag måste ha snor. Jag tar nästa i handen.